Oh, det här kan bli bra, det här kan bli riktigt bra. Vi ser dem, chatten, vi ser dem. Insatsstyrkan på det alltså, det där är insatsstyrkan. Jag åker. Ja, du får åka. Eller, nej, inte hojen, självklart inte. Nej. Vi ska snacka med Andreas. Ja, nu. Kommer ni dit eller? Våning 3. Vi ska kolla lite. Ja. Chatten, ska vi kliva ur tjänst och spionera på dem? Jag menar, vi har ännu inte fått Gilberts... Du. Va? Jag vet att jag inte är med i Nova, Amir. Men jag har ett ärende här. Jag har löst ett uppdrag till oss. Snälla. Den här gången bara. Men säg vad du hittade då. Nej. Jag jagade en gärningsman tidigare som flydde med hojen vid torget. Vi åkte dem till biltvätten där han stod blockerad och hade gjort någon jävla flyktplan för att han skulle kunna fly. Jag tror att den här personen hade någonting alltså farligt på sig, vapen eller någonting. Och de ville skydda honom. Så när jag sagt igenom dem som hindrade och fick sabotage mot borgsverksamhet. Alltså jag tror det var Patrick Nygård. Som jag tror var dömd för, vad var det han var dömd för tidigare? Vapenbrott. Så tog jag hans radiofrekvens. Sitter nu där och de ska ha ett möte. Vad är frekvens? 7118. 7118. Och du säger ingenting i radion. De pratar för fullt. Åh, alltså det här är skitbra chatten. Nej. Tror mig, de pratar. Nu. Har du... Ja. Nej. Jag tror det är Gilbert. Ja, de ska vara möte vid det röda garaget. Det är perfekt tillfälle för oss att åka dit. Vi behöver inte ens åka. Kom bara med. Men du får inte köra på det. Du kan ju... Jo, jag sökte ju igenom honom. Det var precis det jag gjorde, Bulle. Ja, precis. Ja. Oh, det här kan bli bra. Det här kan bli riktigt bra, chatten. Vänta, vi kan, de är ju här uppe i det här garaget. Finns det något annat ställe vi kan vara? Ja, jag kikar på mig. Vad ska vi ställa oss? Oh, de pratar jobb. Om det kommer upp. Här uppe är de. Tredje våningen är de. Ja, jag gömmer hojen om det kommer en polis. Antingen det här garaget eller byggarhusplatsen. Vad säger du? Vi gör så. Nej, men försök garaget här. Åh, det här kan bli svinbra. Ser vi in här? Ser vi in här, chatten? Tjena där. Tredje våningen. En våning till. Skicka den till i bilder och videos typ. Ser vi dem här? Vi ser dem, chatten! Vi ser dem! Nej! Av en blåsen, så ställer vi dem här bakom så de inte syns. Ser ni dem, chatten? Där! Man ser dem! Okej. Det här är sjukt ju. Fan, vi ser skit mycket. Ja. Har vi någon annan... De har satt på typ skyddsvästen typ. Nej, då syns man ju fortfarande ganska väl. Ja. Kan vi få namn på det? Ja, jag ser också Gilbert. Åh, det här är svin! Det är svinbra! Chatten, vi är hemma alltså. Nej. De har något möte av något slag. Nej! Ta bilder. Vem är han utan mask? Han tar av sig masken nu. Andreas. Det är lugnt, Innofett. Ja, visst är jag. Det där är fan förtjänar nästan en plats alltså.
Vi, nej, vi vet inte vilket gäng det är, men någonting snackar de om. Ja, det här är perfekt alltså. Vi är hemma. Ja, jag tror inte han ser. Nej. Vi ser ju knappt härifrån alltså. Jag behöver zooma in jättemycket med kikaren. Ja. Jo, jag ser skitbra med kikaren. Ja, men alltså, jag ser också skit. Nej. Ja, precis. Ja, Rally får jag inte glömma nu alltså. Men fan, inget. Nej, men de pratar inte i radio när de står bredvid varandra. Nej, bara de tre. De är fyra. En är till vänster där. Ja, men jag ser att han kanske pelar. Ja, jag ser han. Han står till vänster om pelar. De är dömda för vapenbrott tidigare, Abbe. Patrick. Nu kollar han någon. Nej, de är fem till och med. Ja, det är spännande det här alltså. Jag vet inte, vi kan inte göra egentligen så jättemycket, men vi kan binda ihop personerna. Vi har namn på typ allihopa. Jag vet inte, det är någon med mask typ. Eller jag vet inte, det är... Jag fick bild på honom, Jag är lite orolig för honom alltså, han som går runt. Han med jackan. Ja, jag vet inte vem det är, men han går runt jättemycket, det är lite... Jesus. Ja. Jag vet att han ska se oss. Chatten, vem är det där chatten? Vem är det där alltså? Vem är det? Oh, Silo, tack för att vi följde också. Han flintskallig, jag vet inte. Det var någon Patrick. Nygård. Gilbert. Sen så vet jag inte. Patrick, är det han med... Ja, jag tror det. Ja, det är typ bara det. Ja. Jag måste hämta min hoj, vänta, chilla. Nej, nej. Nej, du, jag sa att de fan har... Alltså, de ligger och håller spawn på garofan. Okej, okay, okej. Okay. Så stilla. Kenny kommer till dig, Gilbert. Kenny. Vad gör vi nu då? Ska vi bara vänta där uppe? Stäng av din jävla... Min är inte igång. Gjorde jag den. Det kanske var det de såg. Alltså, vi måste göra manöver nu. Kan vi köra ner den rampen där? Dra fort hörni, jag fick en bild. Jag fick en bild? Det var den jävla motorcykelkillen som vi var med för. Nej, det är ju mig! De pratar om mig! Det var han som försökte ta oss. Kör ner här bara, kör! Vadå, kör? Det är mot modellet där. Oh shit, de har oss. Okej, de vet inte att vi sitter i raden i alla fall. Nej, vad säger han? Tror att vi inte hade våra AKs framme. Vad är det? Ja, tror att vi inte hade våra AKs på oss. Det är insatsstyrka på det nästan alltså. Kör till station och byt i vanligt. Snabbt som fan. Chatten, det där är insatsstyrkan på det alltså. Det där är insatsstyrkan. Och de har dömts vapenbrott. De har dömts vapenbrott sedan tidigare. De säger sånt i radion. Det är så alltså, det är insatsstyrkan. Vad heter det, Amir? Det är insatsstyrkan.